Men god dag då. Nu ut det här igen och jag tänkte köra lite GTA V då. Faktiskt. Och ja, som ni ser, jag tänker cykla på den här rampen. Yeah. Vi ser hur det här går. Yeah. BMX style. Backflip. Ja, det gick ju. 5 meter utanför rampen, men annars gick det bra. Ja, nej. BMX. Backflip igen, backflip. Ni kan aldrig ta mig. Ganska roligt ändå att jag kommer undan på en cykel. Na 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 na. Na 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 na. Fan, låt mig vara, kom igen. Jaha, ja, vill ni bråka då? Då kör vi då. Mm. Ska ni göra nu då? Just det, fuck you din jävel. Ja, nu tänker jag ta min cykel och cykla därifrån. Här då. Åk! Åk! Nej, fast, fast. Åk, så ja. Haha, ni kan aldrig ta mig. Fuck you guys. Hopp, hopp. Oh. Shit! Oh nej! Aha, fan vad ägden den blir. Ha, nej, nej! Emellan, emellan! Haha! Oh yeah! Respect, yao! Kolla nu min professionella körning nu. Oj, aj, fuck! Fuck you guys! Haha! Oh yeah! Ni kan aldrig ta mig! Fan vad ägda de blir, det är helt otroligt. Där är helikoptern, skjut mot den! Åh, dåligt! Ja. Oh yeah. Fuck you guys! Måste upp på land. Upp på land. Kan gå. Kan gå. Fuck, det gick inte. Vapen. Sådär. Ja, ge mig bil. Jag har inte en chans! Shit, jävla många det. Fan. Jag visste jag skulle dö förr eller senare. Aha, kom in hit om ni vågar. Oh fuck! Ni fångar mig aldrig levande! Gör ni det?
Hahaha. Nej, gav ni upp det? Nej, det gjorde ni. Ni gav upp, ni är så jävla fel. Yeah, fuck you, cop. Oh yeah. Respect, yao. Okej, du ser ut som en man. Oh! Är du bara ett stup, antar jag? Japp, vi åker ner bara. Yeah! Shit, shit, det är lite guppigt. Nej. Ja, det gick ju bra. Så. Så där man tar sig ner från ett berg.